Du ska veta att jag är ledsen över att du har hamnat i den här situationen. Jag ska verkligen försöka hjälpa dig på alla sätt jag kan. Min förhoppning är att vi ska kunna arbeta tillsammans. Jag tyckte vi lärde känna varandra ganska bra, du och jag, under den där tiden. Du förstod aldrig att beröring kan vara en del av behandlingen. Vi har fått bekräftat att det existerar en hemlig grupp, en konspiration, genom en exceptionellt känslig del av statsförvaltningen. Kan vi verkligen utesluta att regeringen har känt till det? Men om ingen har läckt om den här verksamheten eller gruppen på över 30 år, jag menar, var ska vi börja gräva? Antingen berättar du nu eller så gömmer du dig bakom sekretessen. Det kallar jag utpressning. Men du kan kalla det vad du vill. Jag är asförbannad på staten, regeringen, Säpo och några andra jävla skitstövlar som spärrar in en 12-årig flicka utan grund på mentalsjukhus och får henne omyndig förklarad. Vi backar nu, Micke. Det finns ingen jobb som är värt att dö för. Lisbeth Salander har en helt egen förvirrad världsbild.